Och detta är ju mot sol, men här har vi kusten från Cedeira mot A Coruña. I förra avsnittet så var vi kvar i samma land och så gjorde vi lite nya grejer och var på lite nya platser. Då har vi kapten. Va? Vind. Det blåser 9 knop nu. Vi har den från 45 grader in babord. Vi gör 3,7 knop, 3,8 genom vattnet. Och vi är på väg till... Vi är på väg, ja, vi vill ditåt, rakt mot vinden, A Coruña, men vi är på väg mot New York. Men vi får se, vi får väl göra någonting åt detta sen. Ja, det finns Ikea i New York också. Ja, precis. Men den närmaste Ikea är ju A Coruña. Ja. Där är Ikea. Han ska äta köttbullar. Jag ska köpa kaviar. Vad säger paddan? Paddan säger vi är framme 3:30. Ja, det är någon timme till. Kanske vi skulle ätit ordentligt. Men vi ska in i ner här. Ankra här. Och sen tar vi oss in i en marina imorgon när det ska blåsa lite. Och så ska vi till Ikea, ligger här någonstans. Finns inte med på sjökortet bara. Konstigt. Då ligger vi här vid Playa Mera. Heter det tydligen. Alf han lagar kvällsmat. Det ser ju mumsigt ut. Eller, jag vet inte. Ja, men snart kommer korvarna. Jag har ätit oliver i alla fall, så jag har grundat. Vi har grillkorvar med. Ja, de ska på sen. De ska på sen, ja. Mm. Ja, då ska vi se om det går att stänga med den. Jaha du, den är... Nej, det blir perfekt. Den är anpassad. Den är anpassad för att grilla i en magmagrill. Den är... Var det såna Heinz? Ja, magma från USA. Ja. Heinz vita bönor Ja, från de USA. har samarbete där så att Heinzburgen ska få plats. Paffa. Paffa. Det är helt vindstilla. Till skillnad från vad det ska. Men här är helt underbart. Mitt emot har vi A Coruñas mariner. Vi lägger oss på Sverige ikväll. Imorgon tar vi oss in till stan. Nu är solen på väg upp. Nu har vi kommit till Ikea och det finns ingenstans att ställa cyklarna. Då har vi varit på studiebesök här på Estrella Galicia. Estrella Galicia. Ölbryggeri. Här är A Coruña. Då har vi 6 olika ölsorter här. Och jag faktiskt tycker denna bläckfiskölen, den var bäst. Det tyckte inte Alf. Det var den verkligen inte. Jo. Nej, den var inte god någonstans. Den var god. Jättegod. Vilken tyckte du bäst om? Visa. Den. 1906. Det är den här ljusa. Den ska du inte dricka upp, den ska jag få dig. Ja, men jag ska smaka. Då får du inte min sån bläckfisköl. Ja, men jag bara smaka där. Det smakar Ja, den smakar ju ingenting. Men de här opastöriserade, de var goda. Ja, men den är ju opastöriserad. Ja, det är den. Men det är den. Jo. Denna här är den. Ja. Och den är den. Då smakar jag på fel. Jag ska smaka på den. Ja, precis. Den har jag druckit upp. Ja. Den du smakar på där, det är den där ärdig. Ja, det var Weissbier. Den var också lite sådär slabbig. Slabb. Ja.
Ja, men bläckfisken. Men det är en limited edition så att den kommer vi kanske inte att hitta. Sen var ju den som var starkast av dem. Den. Ja, den och men den. Men den var för skarp i smaken. Ja, vi kommer dricka upp alltihopa. Visst? Jag hjälper dig med bläckfiskgrillen. Ja. Vad har du hittat på här idag, älskling? Jo, vi märkte att det börjar droppa här inifrån. I aktorhytten då? Längst in här i aktorhytten. Ser du här? Där inne, jag vill säga. Här uppe kom det någon droppe. Och sen går man in här bak och tittar. Så ser man att det kommer ju någonstans här. Men, och sen har vi då fått öppna upp från andra sidan där. Och för att komma in där och börja fältsöka så fick man ut med alla grejerna. Och de är i vårt sovrum nu. Så? Så där ser det ut. Som vi även då vädrar lite. Ja, kom nu. Och sen kommer man upp här. Och då, alla de grejerna som ligger här runt om. De fanns ju då här inne. Och sen är det ju så att då kommer man härifrån och tittar. Och då så skruvar man av en skiva här från sidan. Och sen så ser man där att det är baksidan på motorpanelen. Eller den läcker där. Och då får man skruva av ratten. För att komma åt. För att kunna plocka ut den. Och här är den nu. Så nu ska den då rengöras och tätas om och limmas tillbaka. Sen är det här lilla skitprojektet färdigt. Kolla! Vad är detta? Är det ett färdigt skydd till biminin? Ja. Och du tänkte inte säga något? Sista trycket. Det är jättefint. Ja, har du räknat hur många dagar? Hur många timmar har du lagt ner? 10 aktiva, hur många passiva? Ja, men inte 8 timmar varje dag. 12 timmar kanske. 12 timmar. Ja. Det blir jättebra, helt från scratch. Ja. Är du värd en öl? Ja, men du kan få en av mina körsbärsöl om du vill. Nej. Okej. Alltså det är helt sjukt vad den här hamnen den gungar. Nu står jag uppe på vår båt. Jag vet inte om det syns. Hur mycket det gungar på de andra båtarna. Jag tror att nu är det väl, ja, nu är närmare högvatten. Det är då det är som värst. Här uppe är det inte så farligt. Men är man där nere och ska ta några steg så är det som om man är full. Så jag går ut där och känner mig lite ofull. Vi ska sticka bort till ska man säga, klipporna. Borta vid Herkulestornet eller strax innan för att titta på hur mycket vattnet slår upp. Nu när dyningarna ska bli upp mot 8 meter ikväll. Nu är de ändå en 5-6 meter höga dyningar. Och vi får gå en runda. Det ser ut som vilda hästar här. Det känns som vilda hästar. Och den här norska båten som har legat här då.
We don't need to go to an amusement park. we live in one. Ah. Vågorna är 5 meter höga ute på havet. Och så slår de ju in här. Här har de stängt av. Så man inte ska bli blöt. Det är ju snällt. Men det kan man ju inte filma. Ja, det är inte så farligt än. Det ska bli ännu högre sväll. Det är inga. Det galna. Häftiga vågor över den. Alltså det är nästan så det dönar i marken. Nu är det häftigt här. Galet. Där vill man verkligen inte befinna sig. Six kinds of squid and Hola. Una. Uno. You can choose which one. Okay. That one? See? But it's fresh. Okay, so since it's so fresh, she would have to remove that. Yeah, exactly. Okay. And then, is this also part that we eat? Yeah. This is the best. Oh! And I thought that was going down the trash. Uh-huh. But when we cook the small pieces, we do the same. We just put that, mix it all together. Okay. Tinta? That's the tin. What was it? The tin. Okay, the ink. Ja. And lite svensk också. Så, och så 2-3 minuter. Are you ready?
Truth. Bläckfisk i brödpanering och lite lök. Och den här som är lite spännande med. Den. Yeah. Benen. Oj. Rätt som det så är det regn. Vilken tur jag var här inne. Jag filmade lite nätt här inifrån toalettöppningen. Shit. Det är inte långt till båten nu, men jag blir här. Vad har du gjort idag, Alf? Jag har kickbikat och trillat. Där har jag skrapsår. Där har jag ett litet skrapsår där. Där har jag ett. Nej, blodvite. Sen har jag nog knäckt något reben också. Och det blir inget roligt. Nej. Nej, det blir det inte. Det blir det inte. Nej, men that's life. That's life, ja. Ja. Men du körde vidare och handlade frukost. Sen efter det upp igen, ja. Bort och handla frukost, gick försiktigt. Ja. Ja, så är vi här. Ja, jävla kickbike. Små hjul är livsfarligt. Det var 2 plattor som hade sjunkit ner i en stensättning eller på torg. Stod en grop. 10 centimeter och så 15 kanske. Så rakt ner med framhjulet där. Och där sa det stopp. Och där låg jag som en sköldpadda. Fy fan, det kunde gått illa. Det kunde det. Ja, det kunde varit värre. Så, vad gör du för något? Jag bara hygger mig, kan man säga. Jag är så lycklig att jag får plats här liksom. Jag känner mig jättesmidig. Ja, du ser jättesmidig ut. Ja, visst gör jag. Jag rengör. In, bakom, under. Lite sådana här mögelspår och skit. Ja, men det är bra. Det är glamoröst det här. Båtlivet. Visst? Så Jessica, nu har jag varit ute och filmat. Ja. Wow! Ja, nu måste vi se på den här. Det här var skitbra filmat. Måste vi se det med detsamma. Ja. Kan du ladda över den i datorn där? Ja. Tror du om den? Tror du det blir en av världens bästa filmer? Ja, jag tror det. Ja, jag tror faktiskt också att det blir skitbra. Så, kan man kolla här nu direkt så. Man kan kolla där. Går man in här så klickar man där. Så det tar lite tid här tycker jag. Du har filmat 2. Nej, detta är den klockan 13 idag. Ja, här ser man nu. Titta, vad bra jag har filmat. Ja, här ser man nu på fina 6 hästars röst på grannens båt. För han ville ha mindre. Och han hade en sån innan. 9,9 hästars. Så vi har bytt. Bytte den. Ja, han fick den. Och alla är jättenöjda, fast jag tror faktiskt att vi var nöjda. Men han är ensam och ville ha en mindre smidig. Och vi ville ha en lite större så att den kunde plana på dingen när vi har 2 stycken i. Ja, vissa dagar är skitbra. 12,5. Och 15.
close, and I find no sense in following others' roads to destinations where nobody knows if it is right for your life and roll. Cause when you go out, people feel empty. If you were both God, it's all about the journey. So lucid, you must sit and trust when you wait. You're stronger when the lucidity of your state. So take a breath at the moment when you wait. Stop and realize and forever remain lucid in your waking day. No one can take your dreams away. Lucid in your waking day. No one can take your dreams away. Control. So now see yourself as one with all and always be it what you know. So take time to arrange the possibilities and obey. Where one door closes, another one opens. So there ain't no shame in knowing how to play your game. Where one door closes, another one opens. Take a breath, realize it's all a dream. Through your eyes, take your stand through your day. Remain, remain, remain lucid in your waking day. No one can take your dreams away. Lucid in your waking day. No one can take your dreams away. Vissa dagar är mindre ryckiga än andra. Det här är helt tvärt emot än vad när vi kom in. Det är helt lugnt. Vi har nu sovit i 3-4 nätter utan ryck. Så det gäller att tajma det. Är man här i 3 veckor får man uppleva allt. Man sätter i paraplyet i plastpåse. Där, beroende på storlek, lång eller kort. Och sen låser man fast sitt paraply i paraplystället. Det är ett måste här i Galicien. Vi skulle handla bensin men här var stängt på macken. Däremot, så när man är i nöd så har de en automat för fiskegrejer. Lite maskar och lite olika fisketillbehör. Om man verkligen är i nöd så kan man köpa det här i automat.